Vi ska titta bakåt på allt som hänt i år. Vi ska göra en retroaktiv analys. Va? En retroaktiv analys. Va? Ja, vi ska titta tillbaka alltså. Ja, men säg det då. Det har ju hänt massor av saker. Tråkiga saker. Nedläggningar. Olyckor. Och valet. Men roliga grejer också. Ja. Valet till exempel. Och så ska vi inte förglömma kommunalråden som trixar. Och prinsen, det finns massor. Punkt nummer 11. Det gäller vår kaffeautomat. Jag har goda nyheter. Och jag har dåliga nyheter. De goda först. Kaffeautomaten är reparerad. Men dåliga nyheter också. Kaffet smakar som det gjorde förut. Okej, då rullar vi. Men, hej hej. Var inte så förbannat försiktiga där ute. Du får den rätt tid. Nej, du får den rätt tid. Saab Fairchild flygplanet har fått nya problem. En av modellerna som i förra veckan skulle levereras till det norska flygbolaget Fjordway System visade sig ha flera allvarliga brister vid leveransen. Chefskonstruktören Yngve Snedträff tillbakavisar alla anklagelser. Det var inget fel på planet när det lämnade mitt ritbord. Saab har inte bara problem med sitt Fairchild-plan. Det är nu stora besvärligheter med personbilarna. I exempelvis Dalarna har försäljningen av de dyrare modellerna gått mycket dåligt. Personbilsdivisionen i Nyköping har därför utvecklat en bil speciellt för de manliga bilägarna i Dalarna. Bilen kommer att ha extra potent motor med manuell insprutning och får beteckningen MAS Turbo. För lite pengar i lönekuvertet kan orsaka svår stress, står det i en utredning. Det är alltså hög tid att vi lär oss fatta att pengar betyder lika mycket som maten. Denna stress kan leda till hårda fall. På Östnytt finner vi ingen anledning att betvivla uppgiften. Lars Laban Arnesson, förbundskaptenen i fotboll, den här sista matchen mot tjeckerna, det kan ju inte varit någonting som stämt ordentligt där. Där tycker jag nog du har fel. För att vi hade väldigt fint passningsspel alldeles i början. I början av första halvlek menar du? Nej, i början av uppvärmningen. Ja men försvaret till exempel, de kan ju inte ha gjort en enda sak rätt. Där tycker jag nog du har fel. För Sven Dahlqvist till exempel gjorde en massa bra saker. Ja men Glenn Hysén då? Glenn gjorde också en massa. Ja men skotten i matchen, ni hade ju faktiskt inte ett enda riktigt skott. Där tycker jag nog du har fel, för att Robert Prytz hade ju två väldigt fina kanoner som gick rakt mot krysset.
Men Thomas Ravelli gjorde ju två fina räddningar där. Ja, trots allt, Laban Adelsson, du avgår ju nu och vi får väl tacka dig för den här tiden. Du har alltid ställt upp och givit oss ett spännande svar. Där tycker jag nog det var fel. Lennart! Tjena, det är rött team här. Du, vi är i Linköping vid Café V8 och tänkte ta en fika just nu. Men jaha, det ringer ni till mig för att tala om. Ja, men du fattar inte. Fiket här, det står ett gäng gamla gubbar och spelar rock'n'roll. Vad är det för gamla gubbar? Ja, Motala Rockers eller något sånt heter de. Och de är visst advokater och läkare och företagare i Motala och, som träffas på kvällarna och lirar rock'n'roll. Hur gamla är de då? Ja, de är jättegamla. Nästan 40. Jaha, det. Kommer de senaste sportresultaten. I basket mötte Hageby Linköping 124-128. I halvtid i den matchen stod det 1-1. Ishockey. Vita hästen mötte svarta fåret 1-0 efter periodsiffrorna 4-4, 5-1 och 2-2. Och därmed lämnar jag tillbaks till studion. Vi har fått in ett telegram från Gotland där gourmetvännerna nu jublar över Gotlandsbolagets vd Erik D. Nilsson.
Erik D. Nilsson initierade ju den krog som ska öppna i Visby hamn. Kommunen som har bestämt att vara restriktiv med utskänkningen gav ändå klartecken till planerna. Det blir ingen smygsup i magasinet. Istället blir det kristallglas för vinet. För den som är fin och grann ska få sig en dram på ståndsmässigt vis för herrar. Kan du dra någon rolig historia? Nej, inte som jag kommer på just nu. Nej, det är nog mer spontant i så fall, men den spontaniteten räcker inte till just nu. Som ska bli det nya omkäftade Folkets hus i Linköping. Socialdemokraterna där i Linköping ville ha det, men MIL, MIL, alltså föreningen Musik i Linköping, ville ha ett annat, ett eget konserthus. East News testar akustiken i det nya Folkets hus. Popianer är borta, Ragnar Dahlberg, sång, Bengt Nordlund. Här blir ett Folkets hus, ett fundament i grå cement. Stäm nu ditt instrument och träd nu fram vår dirigent. Snart blir här ljuvlig musik, här mitt i stan, här som skön akustik. Vi har fått trampa i så många år på flera mina blå och ömma tår. Snart har vi väggar här och taket där, publiken här. Snart är här inte kallt, vårt längtans mål i dig gestalt. Snart hörs vår skönaste trall som herr Krusell nu vill ha i sin hall. Vi har fått trampa i så många år på flera mila blå. Det där gillar du ju. Fixa den där. Melker, du tar och ringer till kommunalråd och landstingsråd. Och så ber de att ställa upp och jonglera, simma, sjunga, dra vitsar. Och har du en himla tur så kommer någon av dem att dratta på ändan, det kan jag lova dig. Okej? Ja, nu är den bra. Och först ut i politikermästerskapen, det är Norrköpings kommunalråd Karl-Erik Wernersson. Hans gren verkar absolut vara någonting med simning, kanske simhopp. Ja, vi ska lyssna. Ja, där är Karl-Erik Wernersson i vattnet. Och så brukar han vända stil enligt mot vår kamera. Ja, det gör han där också. Och kommer simmande. Nu är det så att många politiker brukar försöka ställa in sig hos domarna genom att dyka under vattnet. Men jag tror väl inte att mycket... Jo, det gör han. Ja. Karl-Erik Wernersson från Norrköping. Och vem är det här då? Ja, det är kommunalrådet i Linköping, Roland Larsson, den nya. Och där är ju de andra partiledarna i Linköping. Jag ska
de nu tävlar jag. Det är, jag tror att... Nej, vi lämnar dem. Och idag, elitklassen, självaste Västerberg här och grenen vitsberättande. Vi lyssnar. Påminner mig om när Ingmar Mundebo sitter på krogen och beställer in konst. Van Gogh, så här. Jaha, han gör sig rolig på andras bekostnad. Ja, det gick ju hem. Bengt Westerberg ligger bra till nu. Och det här, oj, det är ju självaste prinsen. Ja, han får vara med i politikermästerskapen. Vi får höra. Vi har ju lite östnyttsrevyer framåt nyårsafton. Vi brukar skoja och skämta lite. Har prinsen någon trevlig sån här kyrklig historia rolig att berätta? Ja, det har jag faktiskt. Jag har... Det var en golfspelare som träffade kyrkoherden. Och kyrkoherden förmanade honom och sa att han går inte tillräckligt i kyrkan. Var på golfspelaren svarade: ja, är det inte bättre att jag går på golfbanan och tänker på Gud än att jag går i kyrkan och bara tänker på golfspel? Ja, historien var väl så där, men han kom ju faktiskt på det mycket snabbt och sånt brukar ju höga poäng. Tack. Ja, Linköpingspolitikerna igen. Har de kommit någon... Nej, det blir ingenting nu heller. En simhall igen. Ja, det är alltså Sörmlands landstingspolitiker Erland Pettersson. Det är väl simhopp eller något han har på med, ja. Så höga poäng, det ger nog inte, är jag rädd. Och titta, landstingsrådet Lars Rydberg i Östergötland. Han brukar kunna fighta som första platser. Vi ska se vad han kan. Ja, han har startat. Än en gång där han, bröder, än en gång där han, följande ur gamla seden, än till sista man, bröder, än till sista man, trotsar vi hatet och vreden, blankare vapen sås aldrig någon här, än dessa glasen kamrater i gevär, än en gång där han, bröder, än en gång där han, ur svenska hjärtans djup, här är det. Ja, bara ett ord. Mästarklass. Och här då, kanske börjar de kunna samsas i Linköping. Vi ska se om de... Ja, det verkar faktiskt som... Ja, det var väl trevligt, en fingertutt. Det var så glada och skratta lite här. Det var det. Nu får ni klippa på det eller... SMHI beklagar, men det blev ett mindre fel i väderleksprognosen för idag. SMHI riktar sin ursäkt till alla de som hade tänkt åka och bada och lapa sol i helgen. De rätta uppgifterna ska vara sydliga vindar, inte sydvästliga som det stod i prognosen. Det är så härligt att gå i solen. De senaste sportresultaten. Boxning. Boxaren med de svarta brallorna blödde från ögonen, men han med de vita brallorna fick mest på käften. Fotboll. IFK Norrköping, Malmö FF 2-2. Och det var setsiffrorna i den matchen. IFK gick till final i tredje tiebreak på grund av regn på banan. Årets val ledde till maktskifte i bland annat Nyköping. Där segrade Moderaterna med Peder Wachtmeister i spetsen. Han tar nu hand om ordförandeskapet i tekniska nämnden. På Moderaters vis garanterar han att hålla nere skatten. Jag tvekar inte, kommenterar han, även om det skulle innebära att jag måste avskaffa en Wachtmeistertjänst. Vi kan nu avslöja vad våra politiker fick i julklapp. Olof Palme, han fick löparskidorna med bakhalt. Adelsson, han fick utförsåkarkälken. Men du, Torbjörn Fälldin, vad fick du för något?
jag fick sparken. En av säkerhetsdetaljerna med den här bussen är ett automatiskt backstopp. Föraren ser inte mig, men bussen stoppas automatiskt i och med att jag står bakom. Och oberoende av vad föraren gör så stannar bussen. Hoppas jag. Med det så får jag väl göra som alla stora män gör i andra sammanhang. Att dels då naturligtvis än en gång förklara den här anvigningen inlägg. Ja, jo, det var alltså en dansk som var gift med en dansk kvinna, och det förekommer ju ganska ofta. Men hon var ganska voluminös, det vill säga att hon var lite fyll. Nå, hon badade vid ett tillfälle. Och hur hon betedde sig så, när hon tappade ur vattnet då, så blev det någon slags fysikaliska lagarna där spelade in på något sätt, så att vattnet liksom sög fast henne liksom i botten på den här badkarten. Badkaret alltså. Och ja, satt hon där då och den här mannen då försökte hjälpa henne upp ur badkaret, men det gick inte. Och då ringde han till Falks räddningskorps. Det är sak samma som ja, Linköpings brandkår ungefär, fast i Köpenhamn. Och bad hjälp. Och man hörde ju hur bilarna kom där och pinglade med bjällor och spelade och hade sig, och blinkljusen blinkade och folk strömmade upp genom trappan. Man hörde mullret och dunsarna i trappan där. Och i samma ögonblick så stod de, herregud, tänkte han, hon är ganska naken. Det betyder att hon är ganska naken. Så han ryckte till sig en liten sportmössa, en sån där randat brunt och rött och grönt och sånt där, så sindade han till henne och sa, skylle, liksom. Det betyder skylle. Ja, hon applicerade den här lilla sportmössan då på en, ja, icke närmare bestämt ställe. Och så kom då brandsoldaterna upp där, och först så kom ju då brandbefälet med glimrande hjälm och yxa och allting, och då han slängde upp den och tittade in i badkaret och såg då hur kvinnan satt där med den lilla mössan. Och så sa han, jäsa, deras kone, henne kan vi hjälpa, men den lilla mannen är badslösen, han är regnslös på låren. Det var bra. Lennart, telefon. Ja, det är Lennart. Det gäller Kisa. Ja, det är ett gäng som slipper jobba nästa år. Ja, men det är väl några sådana här lottomiljonärer då? Nej, inga lottomiljoner. Det kan ligga till så här. Vi kan inte ha det så här längre. Mm. När som helst kan min man komma förbi. Va? Men älskling, vad ska vi säga om han hittar oss här? Du har rätt. Jag måste få honom ur byn. Älskling, när jag tänker på dig, när jag sitter hemma med min fru Tänsen låga, jag blir vanvettig av raseri när jag vet att ni är tillsammans. Men älskling, jag har bestämt mig. Jag har en idé. Jag tänker förflytta honom. Men det går han aldrig med på. Jag tvingar honom. Jag lägger ner fabriken eller flyttar den. Då måste han flytta med och vi kan vara tillsammans i veckorna. Men om han vägrar flytta? Då ger jag honom jobb i Linköping. Då måste han pendla och vi kan vara tillsammans på dagarna. Du och jag. Åh, min älskling. Även du behöver en chef med kraft att driva igenom impopulära beslut. En produktion för gemensam utveckling. Okej, den tar vi. Och du, ge tipsaren 100 spänn. The mommy, two for the shoe. Free to get ready now, go cat school. No, baby, don't step on my blue suede shoes. We can do anything but lay up the white blue suede shoes. You can knock me down, spin my face, slide my name all over the place. Do anything that you wanna do, huh, honey, lay off of my shoes. No, baby, step off of my blue suede shoes.
off of my blue suede shoes. Well, you can burn my house, steal my car, drink my leg from the new fruit jar. Do anything that you want to do. Honey, lay off of my shoes. No, baby, don't step on my blue suede shoes. Well, you can do anything, lay off of my blue suede shoes. Välkomna och skål ta mig fan. Ja, ni anar inte en sån snärjig vecka jag har haft. Jag har varit på kändisparty, förstår ni. Och alla drack champagne och pussade varann på kinden och klappade varann i stjärten. Men alla var bara upptagna av varandra hela kvällen. Det var bara jag som var upptagen av mig själv. Men alla var där. Noppe och Poppe och Hubbe och Bubbe och Grynet och Fjunet och Snutte och Tutte. Ja, alla var där. Och nu ska ni få träffa henne. Ja, alla alltså. Välkommen, alla. Tack ska du ha, Jascha. Du förstår, alla. Jag tycker du är en sån fantastisk sångerska. Tycker du? Varom? Du är ju mor också. Hur kan du sjunga så bra fast du är mor? Ja, du förstår. Det är... Redan för flera år sedan, när jag jobbade på radion med mitt radioprogram, så åkte jag taxi dit för jag hade varit och hyrt en sån urtjusig kavaj, förstår du. Och då riktigt kände jag att jag förstod din konst. Ja, du vet, när den gäller min konst, du vet, min och konst... Och vi ska få ett smakprov på din konst nu. Du ska sjunga den fina gamla ryska folkvisan. Entonigt klingar den lilla klockan. Min ny text om mig själv. Pling, plong. Telegram, med! TV-ledningen har presenterat de nya programledarna för nästa år. TV-ledningen garanterar att alla programledarna är många, osäkra, obegåvade och inte vet ett skvatt om tv, men har, som det heter, en jävla bra personkemi, förstår du. East News har fått en bild på några av de nya programledarna till nya Träna med TV på en gata i Stockholm. Och så har vi några bandresultat. 1-1, 2-0, 5-3, 4-4 och hela 9-2. Och därmed lämnar jag över till studion igen. Fiskaren Axel Nilsson på Gotland dementerar idag de uttalanden han påstås ha gjort igår kväll till marinens larmcentral utanför Visby.
Jag sa att det var en ryssja jag såg i vattnet, förklarar Nilsson idag. TCO-strejken i våras medförde stora problem för allmänheten. De fackliga organisationerna i landet har därför beslutat att samla vissa yrkesgrupper i ett eget förbund som alltid ska kunna tas ut i strejk för särskilt lätt undvarade yrkesgrupper. På så vis hoppas fackförbunden göra strejkvapnet populärt igen. De grupper som ingår i det nya förbundet är kronofogdar, deklarationsgranskare, lapplisor, kommunala byggnadsinspektörer, direktör Kurt Nicolän samt dansbandet Vikingarna. Olof Palme, hur var det egentligen med Harvard-affären och din sons studie på stipendium i Amerika? Ja, alltså, det här är en fråga som jag har blivit anklagad för. Det är väl inte förbjudet att hålla föredrag i Sverige? Nej, men frågan var om du skulle betala skatt på de här pengarna. Alltså, det är en fråga. Låt mig säga så här. Den är felformulerad. Ja, men frågan är bara det är alltså Adelsson som ligger. Adelsson har väl inte med den här saken att skaffa? Jo, därför att Ulf Adelsson, han är nämligen så dum så han kan beskylla en kollega för att vara ointelligent. Ja, men var ju frågan helt enkelt, skulle du ha betalt skatt på de här pengarna? Visste du om att stipendiet skulle omvandlas? Skatt på pengar, det är inte bara Adelsson. Det är även Felin. Ja, men det har inte ens med saken att göra. Kan inte ni politiker svara helt rakt på en fråga en gångs skull? Var det du som borde betalt skatt på de här pengarna? Nej, borde skatt på... Det är inte kan bara... Kan ni svara rakt upp en gång? Jag kan svara på alla frågor, och det gör jag alltid. Men nu har det inte det saken gällde. Ja, men då går vi tillbaka till saken helt enkelt då. Skulle du betalt skatt på pengarna? Skatt på pengarna, det är... Vems var felet? Det var... Ja, vems var felet? Ja, vems var felet? Det är konstigt. Vem handlade fel i det här? Vem som handlade fel? Var det Feldin som gjorde fel? Nej. Var det Westerberg? Nej. Adelsson? Nej. Vems var felet? Vems var felet? Felet, det var nämligen... Vems var felet? Det var... Felet var? Det var Lisbeth. Ja, hallå där ute. Ta och dra iväg till Åtvidaberg på en gång. Jo, det är ju där de där två politikerna står och bråkar framför kameran. Det var han i Åtvidabergspartiet och så var det kommunalrådet. Det var visst något om att någon hade kallat någon för en ful jävel. Åk dit och försök att dramatisera det hela lite grann. Vuxna människor som inte kan hålla sant. Vi är Åtvidaberg och här är matcharenan, själva kommunalhuset. Och det är alltså här som en politiker kallat en annan för en, som det heter, ful jävel. Ja, nu kommer vi att stå båda tungviktarna här, va? Ja, här har vi utmanaren Tor Nyberg i Åtvidabergspartiet. Det var han som sa det. En ful jävel, sa han. Och här är regerande mästaren, kommunalrådet Göte Edlund. Ja, det var så han som blev kallad det där, alltså vi berättade om nyss. Och nu kommer första ronden. Vidhåller du fortfarande att det är en ful jävel eller? Ja, kör. Kör kameran. Ja, vi kan ju fortsätta där vi slutar, men vi kan ju också göra något nytt. Vi kan ju också göra något nytt. Lysande startar utmanar. Han liksom glider under attacken i början där. Ja, så liksom tittar han framåt och gräver inte ner sig det där. Ja, ja, första ronden 1-0 till utmanaren Nyberg i vänster ringhörna. Nu måste mästaren gå till attack. Du vidhåller fortfarande? Att du är ful? Att jag är en ful jävel, sa du? Nej. Oh, men det var vad du sa. Har du någon missuppfattat? Nej. Tor, det har jag inte missuppfattat. Är det osans eller? Nej, men alltså, det är första gången jag har blivit beskylld för det utan någon politiker. Och jag är den som är äldst ut tjänstgörande i fullmäktige. Han kör den sårade linjen. Han kör den sårade, det där med att han håller på länge som en hedersman och sådär. Ja, nu gick han allt till attack. Ja, det gjorde han. Och domaren ser något där han frågar om de var osams. Det var bra det där, tycker jag. Det, vad tycker du? Ja, nu kommer nog snart knocken. Jaha. Tar du emot en ursäkt då? Ja, visst. Det gör jag. Då så. Ber du mig om ursäkt för vad du sa? Ja, jag ber dig om ursäkt för att jag sa att du var en ful jävel. Det är bra. Och där kom knocken. Mästaren klarar sig galant. Utmanaren lägger sig. Mästaren stannar kvar. Ja, det var ju lysande spel för våran kamera här, va? Telegrammen!
Det blir av allt att döma rättslig påföljd för den funktionär som blandade alkohol i sportdrycken vid Stockholm Marathon i somras. Troligen kommer också de drabbade att fällas för doping. Visserligen har de inte direkt tjänat på dopingen, säger en idrottsledare, men de har haft självbetes festligt under maratonloppet, och det är inte meningen. Vi befinner oss mitt i Sörmlands landsting. En mycket viktig fråga för nästa år. Ska Sörmland TV bevakas från Örebro eller från Norrköpings TV? Alla som röstar på Östnytt, upp med en hand. Ja, jag tänkte väl det. Då så. Nu är det bara Östnytt-kören kvar då, som ska tacka för i år. Hej då. Självdöd gud.